Du kan titta på mig. Det går bra. I 8 år jobbade Anita Höglöf som film- och teaterregissören Ingmar Bergmans hushållerska. Nu har hon skrivit en bok om sin relation till den världsberömda regissören. Och Anita tecknar en annan bild än geniet än den vi fått av många av Bergmans skådespelare. God morgon och varmt välkommen hit, Anita. Tack. Till att börja med, grattis till en väldigt fin bok som jag i princip har sträckläst, för att jag kunde inte lämna dig och din historia. Oj. Så du fångar läsaren väldigt väl. Trevligt. Mm. Hur kommer det sig att du ville skriva den här boken? Ja, jag tänker ju väldigt mycket på Ingmar Bergman, så där varannan dag. Och jag ville försöka släppa det där, att få bort det här traumat som det har varit att arbeta hos honom. Mycket har varit bra, det har varit. Men det har också inte varit lätt. Mm. Ja, det gör verkligen ge bevis på i boken. Men har det varit självklart för att du ska publicera den till allmänheten? För alla har ju rätt till sin historia. Men har du tänkt kring det att du lämnar ut honom på ett väldigt öppet sätt? Ja, det är klart. Det har ju varit tveksamt. Men jag känner att jag måste göra det. För att man ser bara framsidan av monumentet av honom. Men det finns en baksida också. Mm. Vilken är den, tycker du? Hur han är som person? Ja, vad var det du fick uppleva av Ingmar Bergman? Hur var han mot dig? Han var ju väldigt misstänksam och allting skulle ju vara perfekt. Han är ju perfektionist eller var. Och mycket krav och misstänksamhet och det blev man osäker utav. Jag sa det en gång till honom. Att jag blev osäker av att du är så misstänksam. Här försöker jag göra mitt bästa på alla sätt. Men ändå finner du en massa fel. Alltså man kunde inte gå för mycket emot honom. Så var det ju bara. Mm. Men du gjorde det ändå en gång? Ja, jag gjorde det några gånger till. Ja. Jag sa till honom en gång, du går på de svaga. Sa jag till honom, för då hade han attackerat mig så mycket. Jag tror att det var om någon ost i kylskåpet. För det var ofta bråk om ostarna. Mm. Eller någonting annat. Vi har faktiskt en bild som liknar den lappen som han skrev till dig med just ja. Osten. För det var lite så han kommunicerade. Och då skrev han, den nya osten i kass smakar inget. Nej. Och det blev en diskussion. Ja, eller är det här Jarlsberg? Då är jag Kalanka, till exempel, kunde han säga. Mm. Eller smakar du inte på ostarna? Det skulle gå sig igenom varje moment hur det var, hur jag hade gjort när jag handlade och sådär. Det är ju många situationer som man blir alldeles häpen att det händer. Och jag tycker lite synd om det faktiskt som får vara med om det. Till exempel när han vill visa dig hur man bäddar en säng. Ja, då var det så här, det var ju Karlaplan då. Det var ju både Fårö och Karlaplan. Då sa han, ja, nu ska vi gå upp i sovrummet, sa han. Han bodde i etage. Ja, sa han, det är inget farligt. Ja. När vi kom upp där så sa han, jag är så jävla trött på din bäddning. Jag tänkte så att han inte har sagt det någon tidigare. Det var ju där ett halvår. Nu gör vi så här. Du drar upp armen, linningen på armen, och så har vi en penna här och så mäter vi på sängen och så ska det vara draget ett märke 20 cm från kanten på sängen. Ja. Nej men sa jag, jag kommer ihåg det där ändå. Är det säkert att du gör det, sa han. Ja, jag gör det, sa jag. Så det blev ju inget mer med det, men det, sen när jag kom till Fårö låg den linjal på sängen. Ja, det gjorde det. Ja, det gjorde det. Ja. Men jag minns att du skrev att du trivdes bäst när han inte var hemma. För att då kunde du andas högt och du kunde nysa om du var förkyld, vilket du inte fick göra när han var där. Kunde du märka när han var på sämre humör eller när de här raseriutbrotten skulle komma? Ja, det kunde ju vara så här att han kom från tv då och hade haft någon repetition eller... Han slog alltid ner handtag, eller när han skulle ta i hand så var det väldigt handfast, så där hårt. Och så slog han den där manus i bänken i hallen där. Och då förstod jag, nu. Och jag kunde säga så här, ja, hur mår du? Har det varit? Hur har dagen varit? Då kunde han antagligen säga, det ska du skita i.
kunna säga. Eller också kunna säga vid något annat tillfälle. Hej på din gamla slinka. Eller hej på din gamla slina. Oj. Alltså, hur kan man... Jag förstod ingenting. Jag försökte vara vänlig och... Men sen tänkte jag, ja, jag får försöka klara av det. Jag sa ju ingenting. Nej. Ibland så darrade jag lite, för jag blev rädd för honom helt enkelt. Ja. Och du stod ut med det här då i 8 år. För du sa att du började förakta dig själv och självkänslan var verkligen körd i botten. Mm. Jag tror många tänker att de hade flytt därifrån, men du valde att ställa upp för honom och stanna kvar. Varför då? Ja, alltså man har ju ett ansvar också. Man kan ju inte bara ge sig iväg. Och det är ingen som ger sig iväg från Ingmar Bergman. Då får man en fiende för livet. Och så kommer man i svarta boken. Och där vill man inte vara. Men sen vissa dagar då, lilla Anita, du är så duktig, du är så uthållig med gamla Bergman. Och du har gjort så fint idag och så där. Och då tyckte jag, ja, det är ju riktigt bra att vara här. Så var det några dagar, 3-4, kanske en vecka. Första året var ganska bra. Ja, för det var ju ganska många ändå i boken fina lappar också. Det var inte bara ilska. Vi har ett exempel på en ändå ganska fin lapp som han skrev till dig en nyårsafton. Kram! Ja. Gott nytt år! Eller, tack min duva för att jag fick din snuva. Fast jag var inte snuvig, men nej. Då kunde han skriva... Kom dit om du är förkyld, för jag avskyr dina basiller. Du vet, jag var inte förkyld, men nej, jag var plikttrogen. Jag kom alltid tid och ja, jag var aldrig sjuk. Så jag tror ändå, han tyckte om mig också. Förstod han, tror du, hur du mådde? Det visste han. Det var därför han kom då med små lappar och så vidare. Och, ja. Jo, det visste han. Han visste att jag... absolut inte trivdes till slut där. Du förstår, det var så mycket ensamhet. Jag har ju försatt mig själv. Ja. Bodde 7-8 kilometer ifrån honom i ett stort, gigantiskt hus. Så, det var ju fint på alla sätt, men jag är en social person. Jag är född i Stockholm. Jag längtar hem hela tiden efter ett år där. På sommaren var ju bra, då kom ju barn och bekanta till mig. Men sen när alla åkte, då var det svårt. Mm. Ångrar du då att du tog den där anställningen som så många var glada för din skull och tänkte, wow, Lillos dig som fick jobba med Ingmar Bergman? Ja, jag ångrar det. För jag blev sjuk till slut. Det gick ju på nervsystemet det där. Dels den där ensamheten i det där stora huset. Ingen umgås. Jag träffar ju några där, men det blev inte mer att man umgick så att de kunde komma hem och hälsa på det i det där fina huset. Och... Du skrev att det till och med gick så långt så att du berättade för en psykolog att du hade funderat på att ta ditt liv. Så då förstår man hur illa det var. Hur mår du idag när det är ungefär ett årtionde senare? Ja, jag mår ju bra. Det gör jag ju sådär. Men minnena kommer ju till den ibland. Men man får ju försöka att klara av det. Det är ingen fara. Mm. Det är det inte. Men det blir ju inte som förr. Det kanske inte har blivit ändå. Man vet ju inte hur den andra vägen hade lett. Nej, man vet inte. Har du fått några reaktioner från andra som har umgåtts och känt Bergman, eftersom du tecknar en annorlunda bild mot vad många andra har? Ja, jag tror många förstår och många har varit i en situation med honom som inte har varit så rolig. Men annars har jag bara fått lite brev att vi förstår dig och försöker gå vidare och sådär. Mm. Det gör jag ju. Jag är som en boxare, jag reser mig på 9. Ja, och det har du verkligen gjort gång efter annan. Du skriver i boken att du är svag, men när jag läste den så lärde jag känna en stark, omtänksam och plikttrogen Anita. Och det är tre egenskaper som jag tycker lyser starkt i dig, som du ska vara stolt över. Ja, jo, jag har någon gnista i mig i alla fall. Jag verkligen. Får gå ner så här, men sen... Ja. Och jättemodigt att du berättade. Tack snälla Anita för att vi fick träffa dig. Ja. Och lycka till framöver med allting. Mm.